Here's attraction over here at Bildmuseet. Jag kan ta framsidan. Francis. With square places and 50 fixtures. Oh. Nej! Jo! Det är så det funkar. Kom in bara. Ska ni till sexan? Ja. Nej! Men stäng. Så. Vart ska du då? Fem. Då kommer den åka upp till sexan först, tror du det? Ja. Det tror inte jag. Nej. Varför tror du det? Därför att jag tror att den har den logiken eftersom att jag tryckte på sexan först. Aha. Nej, den åkte upp till femman ändå. Så du hade rätt, jag hade fel. Door open. Is this a door hold switch or what? Yeah, let's close the door and go to one. Square fixtures, never seen those before. Look in the mirror, you see? Hi. It's just your basic Oj, jag åker neråt. Nej, oj, fel knapp. Here it goes. And that's it. Let's look at the floor indicator. That's it.